Ja, i det här programmet så har jag intervjuat olika politiker och nu senast Hanne Kjöller som är politisk krönikör om just integration, Sveriges många gånger misslyckande att vara den där humanitära välfärdsstaten. Men det finns berättelser i detta naturligtvis också, och ni ska få höra en nu, där också Sverige kan vara möjligheternas land. Kersan Kade, välkommen hit. Tack så mycket. För du kom hit som 8-åring, va? Ja. Flykt, en verkligen tuff flykt. Ja. Från Kurdistan i norra Irak. Vad minns du från det där? Jag minns tydligt kriget. Jag minns starka situationer där det var på liv och död. Och jag minns hur mina föräldrar tog det beslutet den dagen och bara ta våra saker och bara börja gå mot ett bättre liv. Inga kartor, ingenting. De började bara gå, sa alltså, du till mig. Min pappa kunde inte läsa karta. Han kunde inte engelska. Varje land vi kom in, för att vi tog oss från Kurdistan genom alla länder till Sverige. I start var ju tanken att vi skulle åka till Amerika, fast vi slutade ju i Sverige. För vi hade inga pengar kvar att betala till smugglarna för att ta oss till USA. Var i Sverige hamnade ni då? Vi var flyktingsförläggning här i Stockholm och sen flyktingsförläggning i Gotland. Och det var där min pappa fick frågan, var i Sverige vill du bo? Mm. Och då hans svar, jag satt bredvid honom under det mötet, och hans svar var, jag vill bo med min familj i den minsta staden med den minsta befolkningen i Sverige. Och då valde de Karlskoga. Karlskoga, ja. Och han hade en plan, han ville att ni skulle lära er svenska. Ja, han lägger dem, sa varför. Och han sa, du vet inte vad jag och min familj har gått igenom. Så placera oss i en liten stad. Mm. Och det var rätt? Det var helt rätt. Men du, det var inte lätt för dig att växa upp i den här svenska miljön. Du gick igenom väldigt mycket. Mm. Om man skulle sammanfatta det, var det att du var mobbad för att du var ute utan... kom utifrån, eller vad var det som? Nej, alltså för mig, det var här i Sverige jag fick lära mig var rasism. Och jag hade ju mina vänner. Det var inte riktigt så att jag blev mobbad och sånt, utan det var mer typ så här, jag fick lära mig att jag inte var svensk. Och att jag, rasism kom in i mitt liv på ett helt annat sätt. Och jag fick stryk många gånger. Och blev hotad, och även av vuxna. Kan du ta någon händelse? Du sa att jag fick lära mig att jag inte var svensk. Ja. Har du någon händelse som ett exempel på det? Jag har massor, gud. Alltså det är allt var från att jag har spelat fotboll och någon förälder har slängt bananer ut på fotbollsplan och kallat mig för saker. Till att jag har varit på jobbet och en svensk har inte velat ge mig sina pengar för att han vill betala en svensk istället. Bakom kassan. Hur har du tagit de här sakerna? Det är väldigt, väldigt svårt. Det är väldigt svårt. Man känner sig väldigt kränkt och diskriminerad. Men tyvärr, jag tror alla med utländsk bakgrund har gått igenom det någon gång. Mm. Och jag har gått igenom det väldigt många gånger. Jag har bara försökt skaka av mig det. Och bara gå vidare. För det grejen är så här. Jag säger alltid... Jag kan inte förändra den människans beteende, men jag kan förändra mitt sätt att reagera mot det. Mm. Du sa innan vi hamnade här nu i sändning, så hann vi prata lite grann. Du sa att du alltid har haft en målbild, en dröm som är väldigt stark inom dig. Hur såg den drömmen ut då? Alltså jag kunde sitta med vänner eller bara prata liksom om drömmar och mål. Och jag har alltid sagt att jag vill hamna i Hollywood och jag vill göra filmer i Hollywood. Och jag ska jobba med den skådespelaren och jag ska göra så stor film och actionfilm. Jag ska ha det och det. Och alla... Var kom den ifrån? Alltså jag har alltid växt upp med Hollywood. Under kriget så tittade vi på filmer. Alltså det var så här, VHS-band, de var ju svarta lådor utan någon omslag. Och det kunde stå på arabiska eller persiska på, liksom, titeln på filmen. För mig, jag förstod inte riktigt att det var film. Utan när jag stoppade in den till VHS-spelare så... Och så gick den in. Och så visades en helt ny värld för mig. Det kunde vara vilken berättelse som helst. För det fanns ingen bild eller fodral på VHS-bandet för mig att se liksom, om det här filmen handlar om det. Utan när den började spela så kunde det vara exakt vad som helst. Och jag tyckte det där var magi.
Och ibland när man flippar själva bandfodralen så ser man det svarta bandet. Mm. Och jag tänkte, hur kan allt det där vara där i? Och det var så fascinerande för mig. Och det där tog jag med mig hela tiden. Och Bekas kom ju just från det där att jag fick se Rambo första gången. Och det var ju så här också att... om vi hoppar i den här historien, för det finns så väldigt mycket i ditt liv som man kan säga. Många hinder på vägen. Ja. Men du lyckades söka dig in till någonting som du först inte kände till vad det var. Men det var Dramatiska institutet. Mm. Där man utbildar regissörer bland annat och filmare och fotografer. Och det var ju naturligtvis fantastiskt. Men du skulle göra ett examensarbete, eller hur? Ja, precis. Vad hände då? Det funkar ju som lite som Idol. Du går vidare för varje steg och det är liksom... filtreras ner till ett antal elever och sen är det fyra som kommer in. Och det året var det två pojkar och två grabbar och två tjejer. Och jag blev påkörd dagen innan sista slutprovet. Jag hade tagit mig vidare, vi var fyra killar som stod kvar. Och för mig det var världens största dröm att komma in på DI. När jag blev påkörd så ringde min bror från sjukhuset och berättade om läget. Och då köpte inte skolan det. Han pratade med... Men du blev påkörd inte bara lite grann. Du blev rejält skadad. Rejält skadad. Precis mitt i det här viktiga slutskedet av filmen. Yep. Du måste ju berätta vad som hände. Jag blev påkörd från sidan här och jag knäckte hela bäckenet. Och slogs under i fem delar. Jag har 174 styng, jag har fyra plattor fram och bak. Jag har fyra kedjor, jag har massa skruvar. Som håller ihop det här. Första veckorna var det faktiskt ingen läkare som vågade riktigt operera mig. För att det var så pass omfattande och det var så stort. Men till slut så kom det en läkare och sa okej, jag gör det här. Det kommer se ut som att det kommer ta 3 timmar. Det tog 12 timmar och sjuksköterskorna byttes av i team. Och min brorsa och de trodde att jag var död. Där inne och min brorsa kom faktiskt in i operationssalen och bara ni sa 3 timmar, vi har väntat typ i 11 timmar nu. Och det var en jättestor operation. Klarade mig, fick ju egentligen i början att det är något så att jag aldrig kan gå igen, aldrig kissa som en man och aldrig kunna skaffa barn. Och tur som det, jag klarade av alla tre. Men då ligger du där och är ändå riktigt illa däran. Du måste ju ligga där. Ja. Och du skulle inte hinna till inträdesprovet. Precis. För då ska man göra en film, eller? Ja, precis. Man skulle som slutprovare, då ska man göra en kort film framför professorerna. Och de ska sitta och titta på exakt hur du arbetar och hur du regisserar och sånt. Så... jag låg i sjuksängen och Harald Stjärne, som jag kommer vara så tacksam tills jag dör. Han pausade hela intagningen för mig. Och vem var han? Rektorn? Eller? Han är professor i manusregi. Okay. Och han är en väldigt speciell man i mitt liv. Och det är tack vare han jag har kunnat komma så här långt i mitt liv. Så han pausade hela intagningen för min skull. Och det gick månader och sen så ringde han och sa jag kan inte pausa mer. Alltså, vi har fått tryck på oss och måste ta in studenterna nu. Och då sa läkarna han får absolut inte lämna intensiven överhuvudtaget. Det finns inte en chans. Han behöver alla apparater. För då var jag hade dropp in i ryggmärgen med morfin och då var det jättestarka saker. Och då sa jag Harald, jag kan inte komma till dig, du kommer till mig. Ja. Och då kom han med filmteam och skådespelare och vi filmade i sjukhusrummet där vi var med alla andra patienter och allting. Och så de var statister där, både personalen och patienter? Ja, personalen, sjuksköterskorna var statister. Jag använde mig av de andra patienterna. Vissa hade ingen aning om vad som pågår för vissa var så höga och hade smärtor. Men vi filmade där och det gick jättebra. Och du var regissör? Och jag var regissör och... jag var jättehög på morfin för att det gjorde så ont. Men vi filmade allting och det gick jättebra. Så får jag ett samtal senare av Harald själv och sa vi älskar det, du har gjort bra jobbat, du har kommit in. Och det var där jag grät. För första gången, jag grät aldrig under den perioden när jag blev påkörd. Där grät jag. Det är nästan så vi gör det båda två igen. Sen gjorde du en elevfilm. Ja. Och det gick väldigt bra för den. Bekas. Yep. Och vad betyder Bekas? Bekas är ett väldigt starkt ord på kurdiska. Och det har varit
det som har skrämt mig mest, att jag någon gång i livet skulle bli bekas. Under kriget så var min största rädsla att bli bekas. Är du bekas, då har du ingen familj kvar, ingen släktingar kvar, ingen kvar. Då är du ensam på jorden. Och det var min största skräck. Så det handlar om två pojkar som ser Supermans film och tror att han finns på riktigt. Och här är lite grann ur den här filmen. Precis. De bestämmer sig för att åka till Hollywood. Till Amerika. Till Amerika för att leta efter Superman. För att leta efter Superman och ge honom en lista på saker han måste hjälpa dem med. Mm. Döda Saddam och rädda kurderna från kriget. Mm. Och föra tillbaka deras döda föräldrar till liv. Mm. Så det är en charmig liten story. Och... som Oscars belönades. Ja, kortfilmen blev Oscars belönad. Det är fantastiskt. Ja, helt fantastiskt. Och jag säger alltid, jag kom in på DI med kryckor och skadad. Men jag kom ut med en Oscar i handen. Mm. Och det är en stolthet jag har haft. Vad kände du där då, när du stod där på... Där hade jag Ben Affleck precis framför mig och Jennifer Garner som stirrade på mig. Och jag var så nervös bara för att de två satt där. Men det gick jättebra. Lärde känna dem, snackade lite. Och det var stort att vara där och... hela teamet gjorde ett fantastiskt jobb. För det var första gången för oss att vara utomlands. För DI skickade elever utomlands och göra en film. En hel film utomlands. Och just i Kurdistan där det inte finns någon filmindustri eller filmskola överhuvudtaget. Och pojkarna hade aldrig sett kamera tidigare. Och många i teamet hade aldrig sett en kamera tidigare. Så vi hade en liten filmskola på typ en vecka. För att lära dem utrustningen. Och, men du fortsatte då vidare till Hollywood. Ja. Det är inte så lätt att komma in där. Åh gud, nej. Nej. Vad använder du för argument då för att komma in? I det här fina ansiktet, charmen. Ja, fina ansikt. Men du sa någonting som jag vet att du har sagt att du berättade vad du hade förlorat. Ja. Vad det du gått igenom. Producenter söker ju alltid, de samtalar alltid med flera regissörer för sin film och Det jag tycker om där med USA är alltid så här, rätt man för jobbet. De är inte rädda för din ålder eller din bakgrund eller hur många flygtimmar du har. Utan det verkar så här, hur kan du göra min film på bästa sätt möjligt. Och bland annat fick jag en jättestor producent och sa liksom, varför ska jag just välja dig när jag har hela Hollywood framför mig? Du kan prata engelska. Och jag hade kort svart liksom... Det jag har gått igenom, jag tror inte någon regissör här i Hollywood har gått igenom. För jag har sett krig, jag har överlevt krig. Jag har flytt från krig. Jag har sett människa förlora det absolut värdefullaste i han och hennes liv. Och jag har sett hur en människa kan förlora det och jag har sett en människa som kan vinna också. Jag har sett dem där. Det sitter i mig. Och jag tycker att en regissör ska kunna ha sett och... upplevt väldigt mycket för att kunna gestalta en film och ge det liksom liv. Mm. Och han tog dig. Ja. Det gjorde han. Det gjorde han. En av dem som du har regisserat är John Travolta. Ja. En film som går nu, va? Ja, den går nu. Mm. Trading Paint. Mm. Och sen så, jag tror vi har bilder härifrån. Vi har just det, vi har en liten snutt ifrån. Vi kan titta. Absolut. Mm. What's it been, Sam? 5-6 years since you even won a race? It's been a long time since you were somebody. Don't push it, Jack. Put him. Hey, don't take my word for it. Ask your son. I told him not to push. I want to win races. I want to be a champion, but that's something I'll never be racing for my dad. I just don't know what to do about him. You guys will figure it out. You got a whole bunch of talent, son. Come on up and talk to me. All right, what's on your mind? Accepted an offer from Bobulinski. I'm not going to race for you anymore. Mm. Travolta, en filmlegend. Absolut. Jag växte upp med hans filmer sedan jag var liten. Det var helt surrealistiskt att sitta faktiskt med honom och prata med honom för första gången. Det var rätt roligt faktiskt, för vi var i Los Angeles och vi hade bestämt restaurang var vi skulle vara. Och jag och brorsan gick dit lite i förväg och förberedde oss liksom för att vi ska hitta rätt och vara i tid. Och så går jag in dit, känner på dörren, den är låst och det är helt släckt där inne.
Och då får jag panik. Då tänker jag, shit, vi har kommit fel. Ja. Vi har kommit fel och det är om en minut ska jag träffa John Travolta. Och då springer jag tillbaka till bilen. Och då är det någon som öppnar och skriker mitt namn. Hey, Mr. Karzan Carter. Och jag vänder mig igen. You're Mr. Karzan? But yeah. I'm like, come in. Yes, but it's close. But yeah, but it's close for you. Och då går jag in. Då har John Travolta stängt av hela restaurangen. Då är det bara jag och han som ska sitta där. Wow. Och den här lilla killen som försökte få in eller förstå vad som fanns på den där tejpen en gång i tiden. Exakt. Du, det finns så mycket, du är på gång med flera filmer och vi ska följa dig verkligen, du får komma tillbaka och berätta om det. Men jag skulle bara vilja avsluta med, vi har pratat som sagt om integration med politiker och här sitter ju du och berättar din historia. Vad skulle du säga har varit det allra viktigaste? Är det den här drömmen? Det är drömmen och de jag har haft omkring mig som har trott på mig och pushat mig hela vägen. Och bland annat Sverige har gett mig den möjligheten att jag kan studera, vara mig själv. Att jag fick chansen att komma in på DI och finslipa min talang. Och att de hade den tålamoden att jag låg i sjukhuset och pausade hela intagningen för att jag ska få en chansen att komma in. Antagligen såg Harald någonting väldigt viktigt i mig och ville verkligen satsa på mig. För de verktygen har varit viktigt i mitt liv. Vi får ta hit honom nästa gång du kommer. Absolut, hit och prata med honom. Ja. Tack för att du kom. Lycka till. Nu ska du tillbaka till Hollywood. Yep. Ja. Vi följer dig. Karzan Kader, alltså lägg det namnet på minnet.